Hej, jag heter Maria Bjärregård och arbetar på Nationellt centrum för svenska som andraspråk. I den här filmen presenterar jag ordförståelsestrategier som Lindqvist et al. Har testat med sina elever. Det är en klipp från min föreläsning Framgångsrika läsare i alla ämnen som du finner i vår YouTube-kanal NC Andraspråk eller via vår hemsida andraspråk.su.se. Där presenterar jag mer teori och fler aktiviteter som du kan använda om du vill stötta dina elever att bli framgångsrika läsare i alla ämnen. När man stöter på många ord som man inte kan, så kan det vara en bra idé att träna på strategier för ordförståelse. Det vill säga att kvalificerat kunna gissa ords betydelser. Lindqvist och hennes kollegor tränade dessa strategier med sina elever och eleverna blev faktiskt mycket bättre på att gissa ords sammanhang utifrån den kontext det stod i. När man stöter på ett ord som är nytt för en, eller i det här fallet så kallar de det för ett främmande ord, så finns det ett par saker man kan uppmana eleverna att göra. Man kan börja med att läsa meningen som ordet står i väldigt noggrant och titta på vad som står i meningen före ordet och vad står i meningen efter ordet. Får du några ledtrådar till vad ordet kan betyda utifrån sammanhanget? Sen kan man börja titta på ordets funktion i meningen, det vill säga vilken ordklass ordet är. Om det är någon som gör någonting, om det är ett verb, om det är en sak, det vill säga ett substantiv, eller om det är ett ord som beskriver hur någonting ser ut, ett adjektiv, eller om det beskriver hur någonting görs, ett adverb. Det ger oss också ledtrådar om vad ordet skulle kunna betyda. Sen kan man titta och se om ordet hör ihop med andra ord i meningen. Man kan se om man kan förstå meningen om man tar bort ordet. Det kan ju vara så att det är ett ord som inte är centralt för förståelsen. Man kan titta på om det går att dela upp ordet i flera ord, om det är ett sammansatt ord, till exempel, och se om det hjälper förståelsen. Och man kan också se om man känner igen ordet från ett annat språk. Vi ska testa de här strategierna med några meningar från texten om nässeldjur. När tråden slungas ut kan giftet pumpas in i angriparen eller byta. Först så tänker vi att det är ordet slungas som man är osäker på. Då kan man av sammanhanget förstå att det är någon som gör någonting. Det är någonting som sker, det vill säga slungas är ett verb. Och det är inte någon, utan det är faktiskt tråden som gör det här. När tråden gör någonting så kan giftet pumpas in i någonting eller bytet. Först händer det här och sen så kan giftet pumpas in. Sen tittar jag på vilket ord det kan tänkas höra ihop med och jag tänker mig att det kan höras ihop med ut. Det görs någonting ut. Det handlar nog om en rörelse utåt. Jag såg tidigare på bilden hur tråden var ihoprullad och sedan slungades den ut och blev rak. Ah, det här får mig att tro att slungas betyder ungefär som kastas. Så när tråden kastas ut kan giftet pumpas in i angriparen eller bytet. Angriparen då? Ja, det här är nog ett substantiv. Det slutar på en. Det är nog då en sak eller ett djur. Och det är någonting som får gift i sig. Jag känner igen slutet, angripare, från andra ord som jag känner till. Målare, arbetare, lärare. Det handlar om personer som gör någonting. Så då borde detta vara någon som griper något på något sätt. Och an känner jag faktiskt också igen. Anfalla, anställa, anknyta. Men jag är osäker på om det betyder någonting. Att gripa betyder att ta. Så det är nog någon som vill ta nässeldjuret. Kan det stämma? När tråden slungas ut kan giftet pumpas in i någon som vill ta
någon som vill ta nässeldjuret eller bytet? Ja, men det skulle kunna stämma i och med att det är någon som nässeldjuret vill pumpa in gift i. Nässeldjuren tar sedan in maten med hjälp av tentakler som sitter runt kroppsöppningen. Vad kan kroppsöppningen betyda? Det är ett långt och sammansatt ord. Och jag har faktiskt lärt mig om sammansatta ord att man oftast förstår dem bäst genom att börja läsa bakifrån. Så kroppsöppningen är alltså en öppning av något slag. En kroppsöppning, det vill säga en öppning på kroppen. Ah, som en mun ungefär, gissar jag, eftersom det handlar om att maten ska komma in där. Så här kan man ta sig an främmande ord med hjälp av de här ordförståelsestrategierna.